Hej, vad heter du? Hej, jag heter Rita. Hur gammal är du? Jag är 15 år. Vilken skola går du i? Kvarnhagsskolan. Berätta om hur det känns att du ska börja gymnasiet. Det känns spännande. Är du rädd för de nya personerna du kommer möta där? Nej. Jag tror jag kommer känna många där. Är du orolig vilken klass du kommer hamna i? Nej. Varför inte? För jag har lätt att skaffa nya vänner. Har du gjort ditt gymnasieval? Nej. Varför inte? Vad har inte gjort det än, alltså i klassen. Berätta om dina framtidsplaner. Jag ska bli antingen egenföretagare eller eventplanerare. Har du alltid velat bli det? Nej. Varför inte? Jag vet inte. Jag har inte kommit på. Och hur kom du in på att du ville bli det? Jag jobbar på en ungdomsfest, så här, en festgrupp. Sen jag tyckte det var roligt och ville fortsätta med det. Berätta om du är rädd för att göra ett fel gymnasieval som du kan ångra senare. Nej, jag tror, alltså man kan alltid byta så. Ja. Vilken gymnasieinriktning intresserar dig? Samhällsekonomi. Varför just det? För det är bra ifall man ska starta eget företag och så vidare.